förra gången så sydde vi skjortor och idag ska vi sy västar. Och jag heter Kerstin. Och jag heter Kristina. Och jag heter Christer. Och de vi sydde med, det var Elsa. Och du har sytt din väst av? Jag har sytt den av blank bomullstyg. Och Micke, han är också 14 år. Jag har sytt min av manchestersammet. Och Kristoffer, han är 10 år. Ja, jag har klippt av ärmarna på min gamla täckjacka. Och så har vi Mimmi som är 6 år. Hon har också sytt sin väst själv. Av luddig tyg. Ja. Mimmis väst gjorde vi så enkelt som möjligt. Vi tog ett rakt stycke tyg så här och vek det dubbelt. Och den vikta kanten är här. Vi gjorde ett halshål, klippte upp fram och sydde ihop den i sidorna så här. Elsas och Mickes väst gjorde vi lite mera jobb på. Vi snäddade axlarna lite grann neråt så här och gjorde ett litet ärmhål. Och så ville både Micke och Elsa ha V-ringat fram, så då klippte vi ner så här. Men vi rundade bak, klippte upp hela vägen fram, sydde ihop så här i sidorna. Och ni ska få se på en film hur det såg ut när vi sydde de här västarna. Men innan dess så vill jag berätta att längre fram i programmet så går vi igenom steg för steg precis hur vi gjorde när vi sydde den här västen. Får jag känna? Visst ja, här håller vi på och känner på Mikes manchestertyg. Vilket håll går ludden? Åt det här hållet är det strävt, åt det hållet är det lent. Åt det hållet, va? Uppåt? Mm. Ja, ludden går uppåt. Sätt en pil uppåt så att du kommer ihåg vilket håll ludden går åt. Ja, just det. Det är viktigt att hålla reda på luddriktningen. Ludden ska gå åt samma håll på både bakstycke och framstycke. För annars blir det olika färgskiftningar i plagg. Titta, där är jag. Så, nu kan du resa på det. Och sen kan du klippa, det här blir nederkanten, så du kan klippa precis efter den kanten. Där, ja. Där ritar Elsa halshål. Och här klipper jag så det blir öppning fram. Bara i framstycket alltså. Det ser nästan ut som jag klippte i dubbla tyget. Men det gör jag ju inte. En lite bred av axlarna här på något sätt. Mm. Ja. Men då kan vi göra ett ärmhål här. Mm. Klippa av lite. Mm, det kan vi göra. Kan jag ritar inte för mycket. Nej. Men jag måste tänka på att du kommer vika in kanten så att du får markera lite utanför. Mm. Det var inte så svårt att runda armhålen om man ritar sådär när västen är på. Då rundar jag lite under armen här. Mm. Alltså man får ju tänka på att man ska vika in lite också. Så jag klippte lite utanför där du hade ritat. Elsa och Mickes västar klippte vi ur så här i armhålen. Fast på Mimmis väst behövdes inte det. Den är alldeles rak, en enda fyrkantig bit bara. Där. Sen tror jag att jag skulle vilja ha en sån här V-ringning. Ja. Så får du vika åt andra håll. Det här är avsidan. Jag kan hålla upp det. Ja, och så tar du och klipper av värmen här då nedanför kömmen. Mm. Mm. Men går det verkligen att klippa en sån här täckjacka då? Ja visst, det går jättebra. Den här jackan är ju så gammal och trasig så att det är ingenting att spara på. Oj, vad jag håller på med väst. Var det svårt? Lite för väldigt tjockt tyg.
jag färdig med att måla kristerna. Ska vi prova den då? Så. Där är armhålet. Jaha, ni står här. Ja. Så. Ah, jag stack mig. Oj, var det en nål som stack ut här? Sätter fast den. Så. Mm. Det blir en bra sådär, tror du? Mm. Kanske ska ha vika ner så, har den. Ja, så. Ja. Kan man ta den där? Mm. Då kan man sätta på den så här. Får man sticka ut den? Ja, just det. Så den är inte är rilla. Mm. En till här. Mm. Så. Där, jag ska sätta den så den inte sticker ut. Så. Så. Nu kan du sy ihop det här där du har nålat. Mm. Ser du, nu blev det en väst. Åh, får jag prova? Sådär. Ska du bara vika in det här? Ja. Mina fickor. Han la dem ju här. Där är de ju. Det var jag som hade tagit dem. Vad ska jag för knäppning då? Knappar och knapphål. Nej, usch, jag hatar att sy knapphål. Men du kan ju sy knappar på maskin och det är ganska enkelt. Fast det är klart, det här tyget fransar sig nog rätt lätt så det kanske inte är så bra med knapphål. Nej, jag tror jag vill ha någon sorts knytning. Det blir nog snyggt. Mm. Oj, jag glömde att klippa av tråden. Fickan. Var ska den sitta då? Där. Hade du gömt fickan? Mm. Varför det? Så inte någon skulle komma och ta din ficka? Det ska räcka till massor med band. Har du en te? Vad din väst ser fin ut. Riktigt proffsig, Micke. En riktigt stor väst. Du har sån här. Titta. Tjusigt. Ja. Den här har jag fått av min farfar. Han var fiskare på Gotland. Jag tycker den är jättefin. Ja, i många yrken där man arbetar utomhus så använder man den här sortens väst. Ibland är den av skinn och ibland är den av manchester. Och så är de fodrade med varmt tyg, ibland med vadd till och med. Väst är bra att jobba i. Man kan röra sig samtidigt som västen värmer just där det behövs. På ryggen och axlarna och bröstet. Om armarna behöver man inte vara lika varm. Många folkslag över hela världen har använt väst. De här västarna är från Guatemala i Sydamerika. Och den här kommer från Nepal i Asien. Här är en känd svensk herre i väst, Carl von Linné. Han som tyckte så mycket om blommor. Särskilt den som blev döpt efter honom, Linnéan. Här har han en Linnéa i knapphålet. Det här var på 1700-talet.
Carl Michael Bellman, han skrev sånger. Och en fin skjorta med krås hade han under sin röda väst. Och så lite noter. Han levde också på 1700-talet. Nästan alla svenska folkdräkter har väst. Pojken i toppluvan kommer från Rättvik i Dalarna. Kvinnornas väst kallas livstycke. Det här är arbetare på en tidning, Dagens Nyheter i Stockholm. De har allihopa väst. Det här var år 1903. Fram var västen av kostymtyg. Bak var den av enklare och billigare tyg. Men de här eleganta herrarna, de kunde inte tänka sig att visa sig i skjortärmarna. I alla fall inte hos fotografen. Det här är Charlie Chaplins väst. Den hade han i många filmer. De flesta herrarna i tv-serien Söderkåkar hade såna här så kallade gubbvästar. I fickan hade de gärna en guldklocka i en kedja som hängde ut. Plötsligt har det blivit modernt igen med gubbvästar. Många köper begagnade. Somliga år så är det omodernt med västar. Och så plötsligt så blir det modernt. I vartenda skyltfönster så hänger det västar. Olika sorter av olika material. Nästa år kanske det inte finns några västar alls. Men är det inte konstigt att det finns i varenda butik just när det blir modernt? Nej, det är inte så konstigt. För det är andra än vi själva som bestämmer vad vi ska ha på oss. Det är klädfabrikanterna och de som ritar kläderna som bestämmer vad som ska bli modernt. Ja, det är inte lätt att inte bry sig om allt som blir modernt. Men det blir i alla fall billigare om man syr det själv. Vi ska börja med att gå igenom hur vi gjorde och då tar vi Elsas väst. Och när Elsa skulle klippa till den så mätte vi först hur lång den där västen skulle vara. Och då mätte vi längden först och så tog vi det två gånger och så la vi till för follar här nere. Och på filmen så såg ni hur Mimmi låg på sitt tyg och så gjorde Elsa också. Det här är alltså Elsa som ligger på sitt tyg. Elsa var det, inte Mimmi. Och 15 cm från tygets kant låg Elsa. Och på andra sidan så ritade vi 15 cm från hennes kropp precis likadant. Mätte först. Så klippte vi av här. Tyget var dubbelt förstås för att det behövs både en framsida och en baksida. Och här var den vikta kanten. Här har vi ett precis likadant tyg. Det är dubbelvikt. Och så har jag nålat ihop det i sidorna så att det ska hålla ihop. För det här tyget är lite glansigt. Avsidan ligger också åt det här hållet för att jag ska rita på det. Så viker jag en gång till så här. Och slätar till det. Bra att sätta ihop det med ett par nålar så att det ligger still sen när man ska klippa. Här uppe måste det ligga precis kant i kant. Det är noga. Så. Och så kan man ta någonting runt. Jag har ett kaffefat. Jag tror att jag får lägga det på den där ledden istället. Så. Och så skjuter jag in kaffefatet lite grann över hörnet så här. Och ritar efter det. Det är viktigt att man inte ritar halshålet för stort. För att det är väldigt svårt att rätta till sen. Så klipper jag av. Klipper runt den här ritade linjen så här. Så. Sen ska jag klippa upp västen fram. Då är det jätteviktigt att man tar bara i enkelt tyg här. Det ligger ju dubbelt här. Så jag tar bara, klipper försiktigt ut efter så här. För att baksidan ska ju vara hel. Västen ska bara vara öppen fram. Så. Får jag ta bort de här nålarna som jag har nålat ihop den med. Du kan komma och prova den här, Elsa. Mm. Så.
Är den öppen fram? Ja. Ska vi se. Men står den inte upp för mycket? Jo, just det. Det är där vi ska nåla lite grann snett på axeln. Om du står lite så där. Mm. Ska jag nåla här. Jag sätter kanske 3 nålar här. Fastnar ditt hår där lite. Så. Och sen ska vi rita. Men ärmål. Den går ut för mycket. Ja, just det. Det var det jag tänkte säga. Du vill ju ha den med ett ärmhål. Här slutar din axel. Jag börjar rita lite grann. Du kan hålla ut armen mer. Mm. Rita lite grann så här. Runda lite under armen så. Så där. Och sen var det någonting med... Ja, jag ville ha en V-ringen. Ja, just det. Viker jag in lite grann fram så. Sätter en nål där. Så där, ja. Mm. Kan du ta av dig den? Nu ska jag klippa bort det här som jag har nålat. Nu klipper jag först. Det är lite glidigt det här tyget så man får vara lite extra noga med det. Här har jag nålat snett nu på axeln. Klipper jag där. Och så klipper jag efter rundningen här som jag ritade på. Till lite så där. Och så var det här med det V-ringade fram. Den där lilla biten som jag har nålat fast där, den flyttar jag över på andra sidan. Så vänder jag på den så. Nej, det gör jag inte alls. Jag gör så där för att det ska bli precis likadant på båda sidorna. Så klipper jag efter den där lilla biten. Då får jag ju precis likadant. Sådär. Nu ska jag ha det klippt på ena sidan. Nu viker jag alltihopa en gång till så. För att den här västen ska ju vara precis likadan. Ska vi se. Så klipper jag det här på andra sidan. Räcker det här? Ja, vänta ett tag. Jag ska bara klippa färdigt det här så ska vi titta. Du ska ju ha såna där snäslåar till både knytband fram och till att kanta den här västen med. Så att det går åt ganska många. Nu har du... gjort det här på en snedbit. Och det är hemskt bra att det är så här töjbart som det blir när man klipper på snedden. Mm. Nu så ska jag sy ihop den här västen. Men först så ska vi zigzacka alla traskanter. Ja, Elsa sitter här och klipper till snedremsor som vi ska också göra knytband till västen av. Då har vi vikt en sån här snedremsa dubbel och sen har vi sytt en söm alldeles ut efter kanten på den. Nu ska jag visa ett jättebra knep så man kan vända den här remsan så att den blanka sidan kommer utåt. Då har jag en nål och en stark tråd som jag fäst här i änden på remsan. Sen vänder jag på nålen så att den trubbiga sidan kommer först och så trä in den i det lilla röret här. Sen hjälper jag till så att det första lilla i röret vänds och viks in och följer med. Och sen trär jag så här med nålen. För jag in den i röret. Nu ska jag visa hur det blir när nålen kommer ut i andra änden. Så. Där kommer den ut. Så får jag hålla här i ena änden. Så. Och sen kan jag bara dra så här. Så.
så kommer den här blanka änden ut så. Så den vänd. Ja, jag står och nålar på en sån här remsa som Elsa har klippt. Och den är zigzackad i ena kanten och den ska sitta ut efter hela framkanten och runt halsen på västen. Och samtidigt så nålar jag fast det här lilla knytbandet som västen ska knytas ihop med. Just ett sånt där som Kristina satt och vände nyss. Man får inte sträcka det här för mycket. Utan det ska gå precis efter kanten. Så där. Det finns också färdigköpta såna här snedremsor som man kan använda om man inte vill göra det själv. Nu ska jag sy fast det här på maskin. Sy en liten bit här. Så sitter det fast samtidigt nu. Jag visar hur det blir på baksidan. Trasslar lite grann ibland med symaskiner. Så där. Tar jag ur nålarna. Och så vänder jag det här. Och då ser ni att då kommer den här knytbandet med. Och sitter snyggt så här. Så viker man det här in mot baksidan. Och sen ska jag sy en söm. På framsidan här så syr jag fast den där. Ja, Elsa hon tyckte att det var så snyggt och roligt att sy såna här snedremsor till knytband. Så hon har gjort 4 stycken. Ja, och Mickes väst har samma grundmodell som Elsas. Men när vi sydde den så var vi tvungna att klippa isär framstycke och bakstycke och vända på bakstycke så att luggen kommer att gå samma håll som på framstycket. Mm. Ja, och Mimmis väst var allra lättast att sy för där är det bara raka kanter överallt så de kunde vi vika in och sy på maskin bara. Vad är det som du har i fickan, Mimmi? En mus. Ja, oj, titta vad fin den var. Den har du sytt av bitar som blev över. Mm. Och så var det Kristoffer. Mm. Så här blev det när jag sydde, gick in och sydde. Ja, just det. Ja, nu kan ni gå ut och använda era västar. Men Elsa, du ska gå och steppa med dina kompisar Eva och Mika. Ja. Mysigt! Oh.